Well, there's a Christmas tree in the secret ninja room. Lägg dig ner på golvet och sträck armarna framåt och benen raka. Sträck sedan ena armen längre fram och böj på benet på andra sidan och sparka ifrån. Håll magen i golvet och åla framåt. Upprepa 30 gånger. Gunter is dancing to a playlist of his favorite songs. It's a Merry Christmas Ninja Party. The Ice King invited everybody. Will anyone show and help build men out of snow? Well, the Ice King's been Christmas. I den utmanande varianten så tar vi igen hjälp av en kompis. Den ena står i down dog position med båda händerna och fötterna i golvet. Den andra ålar under. För att sedan, när kompisen går ner igen i planka, hoppa över hans ben. Utför övningen 30 gånger tillsammans så att ni turas om.